Nu är det dags att skriva en argumenterande text igen. Argumenterande textens syfte är ju framförallt att övertyga andra så att de ska tycka likadant som du gör. Eller att försöka få en förändring i samhället. Du har ju skrivit argumenterande text innan, men ändå tänker jag upprepa lite nu vad du behöver tänka på. I en argumenterande text måste du ha en tes eller en åsikt. Då skulle man ju kunna ha tesen jag tycker skolmaten är god eller jag tycker skolmaten är äcklig. Men den är inte så mycket någonting att övertyga andra om, utan din tes bör vara någonting som du verkligen kan argumentera för så att du kan övertyga någon annan. Till exempel istället jag vill ha en förändring i skolmaten. Och då kan du ju säga därför att du kan alltså ha argument som stödjer din tes. Jag vill ha en förändring i skolmaten därför att så mycket mat slängs i skolan. Därför att eleverna har långa dagar och behöver näringsriktig kost. Därför att mycket av skolmaten är sådant som inte ungdomar tycker om idag. Du ser att här också står faktaargument och känsloargument. Faktaargument är sånt som du kan underbygga med fakta. Alltså att du kan underbygga argumentet det slängs så mycket skolmat genom att ta reda på fakta om hur mycket skolmat som egentligen slängs i din kommun. Känsloargument. Det är kanske mer att anspela eller rikta sig till någon annan känslor. Hur skulle du själv känna om du åt klockan 11 och redan klockan 12 var hungrig igen därför att maten var så näringsfattig till exempel? Nu stämmer inte det med skolmaten som vi har, men det skulle kunna vara så. Det är också bra om du svarar på eventuella motargument direkt. Till exempel skulle någon kunna säga att skolmaten skulle ändå slängas även om vi förändrade den därför att det är en smakfråga. Och det gäller då att du har tänkt igenom redan här ett svar på det argumentet. Så fundera noga över vad den som säger emot dig skulle kunna säga. Textens uppbyggnad då. Inledningen, där bör du presentera tesen redan i första stycket. Den ska väcka intresse. Och den bör också väcka empati, för du tänker ju dig nu att du ska övertala någon annan om dina åsikter. Och då är det bra om du redan i början får dina lyssnare eller dina läsare i detta fallet med dig. Och det gör du genom att till exempel anspela till någonting som de skulle känna igen sig i. När du skriver din text så bör du dela in texten i någorlunda jämna stycken så att du inte har något stycke som är jättelångt. Och något stycke som bara består av två rader. Tänk på att varje stycke bör handla om en sak. I det här fallet är det bra att i inledningen väcka intresse och presentera sin tes. Och sen ha ett stycke för varje argument. Och sen ha ett stycke för avslutningen. Tre argument är lagom, det tror jag att ni kommer ihåg. Så att i det fallet blir det alltså fem stycken här. Försök binda ihop dina stycken med sammanhangsord. Det vill säga att du på något vis knyter an till stycket innan. Som jag nämnde innan. Eller därför tycker jag. Eller ett annat argument. För det andra, för det första, för det tredje. Det är också sådana här sammanhangsord. Som gör att man på något vis knyter an till stycket innan. Tänk på att ha en röd tråd genom hela texten så att du hela tiden ser till att ha fokus på din tes. Och tänk på, svarar mina argument verkligen på, därför tycker jag att, till exempel, jag tycker vi bör förändra skolmaten för att det slängs för mycket mat i skolan. Tänk också på att i en argumenterande text bör du ha ett direkt tilltal. Alltså att du på något vis säger du visar att du talar till en publik som du vill ha med dig. Avslutningen då. Det är bra om du upprepar din tes här så det är tydligt vad du vill ha sagt. Inte precis likadant med samma ord men ändå med samma innehåll, samma tanke.
Du kan också kort sammanfatta dina argument här. Jag tycker alltså att skolmaten bör förändras därför att. Du har ju i dina stycken tidigare utvecklat dina argument. Men här bara sammanfattar du dem kort. Tänk på att försöka avsluta så att man minns din text. Man kommer ihåg den länge efteråt och tänker på den. Och avsluta gärna med en uppmaning. Vad är det för förändring du vill ha igenom? Vad är det du vill att de som läser ska göra egentligen? Det är alltså saker som du bör tänka på i en argumenterande text.